Hej och välkomna till SNS och dagens webbinarium. Jag heter Mikael Witteblad och är chef för SNS forskningsprogram och även dagens samtalsledare. Idag ska vi samtala om hur skattereglerna påverkar investeringarna i energisektorn. Men innan vi gör det tänkte jag ge lite kort information om hur ni i publiken kan delta i mötet. Ni deltar i tyst läge. Det innebär att ni kan medverka antingen genom att ställa skriftliga frågor via Q&A. I sådana fall så fångar jag upp dessa frågor. Ni kan också delta genom att ställa en muntlig fråga. Om du trycker på handen längst ner i bild så signalerar du att du vill ställa en fråga. Om du får ordet så kommer vi att be dig att aktivera ditt ljud. Du slår på ditt ljud och sedan släpper vi in dig i mötet. Då presenterar du dig med namn och organisation och ställer frågan till valfri person. Energisektorn står inför förändringar. Det lyfts ibland att stora investeringar i både produktionsledet och distributionsledet är en förutsättning för att ställa om energisystemet till en större andel av förnybar elproduktion och samtidigt säkra en trygg energiförsörjning. Detta delvis som en följd av en ökad elektrifiering i samhället. Peter Nilsson, som är adjungerad professor i skatterätt vid Lunds universitet, har i en ny SNS-rapport undersökt vilka effekter som skatte- och avskrivningsregler har på investeringar och reinvesteringar i energisektorn. Han har även belyst hur de nya ränteavdragsbegränsningsreglerna påverkar branschens finansieringskostnad. Varmt välkommen hit, Peter. Du ska alldeles strax få presentera slutsatserna i din rapport. Jag vill också säga att rapporten utgör en del av SNS forskningsprogram Skatter i en globaliserad värld. Projektet syftar till att ta fram gedigna kunskapsunderlag kring skattesystemets funktionssätt i en ny tid. Och dagens rapport är den femte rapporten som släpps inom ramen för projektet. Och SNS vägnar vill jag passa på att framföra ett stort tack till referensgruppen som följer projektet och som löpande kommer med värdefull input till rapporterna och författarna. Det går att läsa mer om SNS skatteprojekt på vår hemsida. Men tillbaka till dagens seminarium. Jag skulle också vilja hälsa välkommen till Stefan Olsson, som är professor i finansrätt vid Handelshögskolan vid Karlstad universitet. Stefan har en lång erfarenhet och kunskap kring redovisningsregler på skatteområdet och kommer att ge en kommentar till Peters rapport om en liten stund. Medverkar gör också Anders Tegelberg, som är skattechef på Vattenfall. Vattenfall är en av Europas största och producenter och återförsäljare av el och värme med cirka 20 000 anställda i koncernen. Välkommen hit även du, Anders. Deltar gör också Rickard Nordin, som är Centerpartiets klimat- och energipolitiska talesperson. Rickard, du var en centralfigur när du för Centerpartiets räkning förhandlade fram den historiska energiöverenskommelsen år 2016. Och ni var då fem partier som stod bakom den överenskommelsen. Så varmt välkommen även till dig. Vi kommer lite senare under mötet att diskutera skattereglerna lite bredare, även vilken betydelse då energiöverenskommelsen har haft för omställningen i energisektorn. Men först skulle jag vilja ge ordet till rapportförfattaren Peter Nilsson för en inledande kommentar. Varsågod, Peter. Så, tackar för detta. Jag sitter i Skåne idag och här lyser det grön energi. Vi har sol och vi har vind idag. Så att det passar utmärkt. Jag hoppas att det är som vanligt på våren som det ser ut så här. Beskattningen av energibranschens vinster. Varför ska man då skriva om detta? Det är ju så att vi har ju sett under de senaste åren miljöpåverkan av olika slag. Tekniken har till följd av detta utvecklats.
politiken har drivit på detta ytterligare. Och utifrån det här så beräknar man ju att elanvändningen kommer att öka enbart genom detta. Men sen har vi ju också en befolkningsökning, en naturlig sådan, som också innebär att ju mer människor, desto mer energi och el går åt. Så det är den ena delen. Och den andra är ju då den här omställningen från det fossila till det förnybara, som också kräver omställning och investeringar. Men allt detta leder ju också, båda de här bitarna leder då till ökad produktion. Och ökar vi produktionen så måste vi distribuera, elnätet måste bli större och så vidare. Och då har man räknat i olika sammanhang, och om man väver ihop både produktion och distribution, så räknar man ju med att minst 1000 miljarder de närmaste 25 åren, kanske upp med 30 år så, som investeringsbehovet finns. Och ska man investera, då måste man också finansiera detta på något sätt. Och det har ju då varit min utgångspunkt av hur skattereglerna har betydelse för investeringen då i just i det här fallet energibranschen. Och när skattereglerna, det finns ju då olika skatter. Bredare så har vi ju energiskatter, miljöskatter av andra slag. Man betalar moms, arbetsgivaravgifter. I det här fallet så betalar man ju också fastighetsskatt. Och om intäkterna är större än skatterna och andra kostnader så blir det en vinst. Och då betalar man ju också inkomstskatt i bolagssektorn och även så som fysisk person. En fundering då i det här är om branschen betalar ungefär samma skattenivå som andra branscher, som företagen i stort. Och vad har det här betydelse om man betalar mer skatt än snittet, eller om man betalar mer skatt än konkurrentländerna? Ja, då kommer man ju, när vi pratar investering och avkastningen efter skatt, ju högre skatt, desto högre krav kommer det bli på investerarna när vi bedömer avkastningen efter skatt. Så därför är det här en viktig bit. Så det har varit en del i den här rapporten. Den andra då kan man väl dela upp i lite förenklat. Att starta företag, att driva företag, att avveckla företag. Och när man startar, då behöver man ju pengar. Man ska investera i ett visst projekt. Och en del i detta, det är ju då ränteavdragsreglerna och hur de påverkar möjligheten att investera med lånat kapital. Kommer till detta lite senare. Under produktionstiden, ja, då kan man ju skriva av sina tillgångar både i redovisningen och vid beskattningen. Och då har en fråga varit, hur ser de skattereglerna ut när det gäller avskrivning? Är de gynnsamma eller ogynnsamma? Och sist då en avveckling. Kan man avveckla en verksamhet med lågbeskattade vinstmedel, eller rättare sagt obeskattade vinstmedel? Så det är de här fyra frågorna som har varit fokus i den här rapporten och den här undersökningen. Och om vi börjar med den första frågan då. Är man över- eller underbeskattad? Och hur mäter man det? Och ett sätt att mäta detta, det är ju att utgå från den företagsekonomiska vinsten och titta hur den beskattas. För det är nämligen så att i Sverige, så vi har ju, under de sista åren så har vi sänkt bolagsskatten relativt rejält. Och även nu 19 och 21 sänker vi den till 20,4 är ju bolagsskatten. Så ska man bara titta på skattepliktig vinst och skatteuttaget, ja, då blir det 20,4. Men det är kanske mer relevant att titta på den företagsekonomiska vinsten och se hur den beskattas. Och då kommer man fram till andra siffror. När man då ska bedöma vinstbeskattningen, det är naturligtvis bolagsskatten som ligger till grund. Men just denna branschen tillsammans med fastighetsbranschen betalar ju också en annan skatt, nämligen fastighetsskatt. Ska inte gå in på hur den har det historiska, utan bara konstatera att idag så är fastighetsskatten 0,5 som grund, och sen kan vindkraftbolagen eller vindkraften också
har lite sänkt till 0,2 i vissa situationer. I varje fall om det är mindre aktörer. Och fastighetsskatten, hur tar man ut den? Ja, den beräknas ju utifrån ett taxeringsvärde som i sin tur bygger på avkastningsstorleken på det här vindkraftverket. Och har egentligen ingen styrande effekt, utan är precis på samma sätt som inkomstskatten är det en fiskalskatt. Och man kan då säga, eftersom den speglar avkastningen och speglar vid kraftverkets kapacitet, så kan man jämställa med någon form av beskattning av avkastningen, vinsten. Lite förenklat. Och tittar man på de här båda delarna och väger in dem, inkomstskatt plus fastighetsskatt, för hela näringslivet så ligger skatteuttaget, och då har man beaktat alla företag, stora som små, olika branscher, då ligger den på drygt 14%. Medan om man gör samma jämförelse när det gäller energibranschen, då hamnar man på nästan 18%. Och den stora skillnaden här, det är ju fastighetsskatten. För man kan konstatera att tittar vi bara på inkomstskatten så skiljer det lite grann, 1 procentenhet. Utan den stora skillnaden här, det blir ju då fastighetsskatten som gör att branschens vinster, om man väger ihop dem, beskattas mer än genomsnittet bland företag. Så att en överbeskattning kan vi då se av vinsterna i branschen. Vinsterna, de skattepliktiga, de här 14 beskattningarna med 14%, 15% och inte 20%, det bygger ju då på att man får skattekrediter bland annat. Det bygger på att man kan sälja vissa tillgångar skattefritt eller lägre beskattat. Det bygger på att vissa år har företag underskott som man kan då föra med sig till nästa år. Så tittar man då enskilda år så kommer man ju under de här 20%. Och avskrivningsreglerna, som sagt, de är ju viktiga i detta. Och avskrivningsreglerna, de ska ju då spegla egentligen den kostnad man har för att använda tillgången, det vill säga utgiften som man har när man köper den här tillgången, ska ju då fördelas på den nyttjande period som man använder, eller den period som man använder den här tillgången, kraftverket eller vad det nu är. Och då kan man väl säga att om man utgår från redovisningen, så ska den här avskrivningen kostnad speglar som sagt den verkliga nyttjandeperioden. Så har du tillgång som håller 10 år, nyttjas 10 år, ja då fördelar du den på 10 år. Är det 20 år så är det på 20 år och så vidare. Och tittar vi på energibranschen, så många av stor del av den tillgångarna i energibranschen är ju då tillgångar som håller väldigt länge. Skattereglerna däremot, de är ju utformade på ett schablonmässigt sätt. Så maximalt utnyttjat, så lite förenklat, så kan man säga att alla maskiner och inventar i varje fall kan skrivas av på 5 år. Och vad innebär då detta? Jo, det innebär att man senare lägger beskattningen av vinster genom att ha stora avdrag i början, små avdrag i slutet. Då senare lägger vi beskattningen och då kan man få en skattekredit. Det här är specifikt när det gäller den här branschen. Det gäller framför allt inventarier, maskiner. Och stor del av branschens tillgångar är ju då inventarier och maskiner. Ungefär 75%. Resten är ju då mark och byggnader. Och där har vi inte den här större skattekrediten. Det finns viss skattekredit, men den är begränsad. Så att avskrivningsreglerna, de skattemässiga, gynnar ju då tillgångar med lång livslängd. Och då därmed kan man ju säga att de gynnar energibranschen. Tittar man då på hur stor är den här skattekrediten, så när man räknar på det så motsvarar det ungefär 30 miljarder, eller om man tittar tillbaka så ungefär ett års investeringar. Och de här 30 miljarderna, de växer ju inte om inte investeringsnivån växer. Så skulle vi fördubbla investeringsnivån i branschen, ja, då växer de här 30 till 60 miljarder. Men
de rullar ju vidare. Så lite förenklat så är det ju en evig kredit. Har vi då unika regler i Sverige? Nej, inte just när det gäller detta. Så avskrivningsreglerna av svenska, vad det för byggnader och andra tillgångar, i det här fallet inventariemaskiner, är konkurrenskraftiga och ser ungefär ut som de andra nordiska länderna, Tyskland, Belgien, Holland. Så tittar vi ner området så är våra regler relativt konkurrenskraftiga. Det skiljer inte så hemskt mycket. Finns kanske någon nackdel. Det ska finnas ett samband här. Man måste göra på samma sätt i redovisningen och beskattningen. Och vi har sett en utveckling av redovisningsreglerna som gör att till det här med att det ska vara samma värde i både redovisning och beskattning komplicerar och försvårar och i vissa fall också försämrar tillämpningar och omöjliggör i vissa situationer tillämpning av de här gynnsamma reglerna. Så att, jättebra regler. Konkurrenskraftiga, men de borde kunna förenklas och förändras så man tar bort det här sambandet. För snart 10 år sedan så började man diskutera om vi ska ha ränteavdrag i Sverige. Det tillsattes en kommitté, Företagsskattekommittén, som lämnade sitt betänkande för något år sedan där man föreslog regler som begränsar avdragsrätten för ränta. Ledde inte just det förslaget till någon lagstiftning, men för ett par år sedan så kom det ett EU-direktiv som tar sikte på egentligen skatteplanering, skatteundandragande med hjälp av lån och räntor som vi nu har implementerat i Sverige. Som gäller då från 2019, gäller då naturligtvis alla företag. Och det här systemet bygger på ett system som heter EBITDA, som i princip innebär resultatet före skatt och avskrivning och ränteutgifter, skapar ett avdragsunderlag som man multiplicerar med 30% och då har man maximalt ränteavdrag i det företaget. Så resultatet före ränta, avskrivning och skatt gånger 30% av maximal ränteavdrag. Det finns en annan metod som egentligen bara tittar på resultatet före ränta och skatt. Det vill säga inte, man justerar inte för avskrivningen. Ska jag föregripa lite så innebär de skillnaden mellan de här båda systemen är att företag med stora avskrivningar, exempelvis energibranschen, gynnas eller missgynnas mindre med ett EBITDA-system än ett EBIT-system. Så den valda metoden är så till vidare positivt för branschen. Men vad innebär då detta? Då tittar vi på resultatet. Viss nivå i resultaträkningen tar gånger 30% och då får ni maximalt ränteavdrag. Det innebär då att har ni mycket ränteutgifter, då är det lätt att slå i taket, framför allt om man har låga inkomster. Så de som gynnas är de som har höga inkomster och låga ränteutgifter. Energibranschen kan man väl konstatera att under de sista 10 åren, om man tittar på hela branschen, så har man gått från finansiering med stor del lånat kapital till idag är ungefär 50-50 eget och lånat kapital. Så ur den aspekten så är man relativt bra rustad när man gick in i det här systemet. Och räknar man lite grann, räknar man på det här och tittar på hela branschen, så innebär det att resultatet är så pass högt och ränteutgifterna så pass låga då, så man klarar, om man tittar på hela branschen, att kunna göra avdrag för ränteutgifterna i dagsläget. Men marginalerna är små. Räntehöjning med nuvarande lånenivå skulle kunna innebära på räntenivå på 1-2% skulle kunna innebära att man slår i taket. Och väger man då in att man behöver låna ytterligare pengar för att man ska göra investeringar, ja, då kan ju innebära det också att risk att man slår i taket om inte man samtidigt kan höja intäkterna som man får för ett högre underlag för detta. Vad har det då för betydelse? Redovisningen
får man alltid göra avdrag för de här ränteutgifterna. Minska resultatet. Men om man då inte får göra avdrag skattemässigt så innebär ju det att i den del man inte får göra avdrag så ökar ju finansieringskostnaderna med skatten drygt 20%. Och som sagt då, om vi då tittar på energibranschen i dagsläget kan man som sagt göra avdrag för ränteutgifterna på hela branschen. Det finns naturligtvis enskilda företag som har slått i taket, framförallt när det är nyinvesteringar, nyetableringar. Då kommer man inte ha intäkter som räcker till. Men en måttlig räntehöjning, en måttlig prispress på branschen som vi ser ändå lite grann, i varje fall vissa tider och framförallt kanske nu i de här tiderna så har vi sett en prispress på energin och fortsätter båda de här räntehöjningar och prispress så slår man som sagt ganska snart i taket. Och det innebär att då kommer finansieringskostnaden öka för branschen. De här reglerna, är de då konkurrenskraftiga om man jämför med de andra länderna? För alla länder i Europa har ju infört den här typen av regler. Alla har ju ett EBITDA, vissa har då 30% och andra har lite lägre. Så tittar man så tillvida så är svenska reglerna i paritet med andra. Men det finns ett antal olika möjligheter inom ramen för det här direktivet att införa lättnader för företag så att man kan få avdrag för större del av sin ränta även om inte man har tillräckligt med inkomster. Och två av dem är, skulle jag vilja, som inte man har infört i Sverige, två av dem är extra viktiga för branschen. Dels så kan man undanta infrastrukturprojekt, så att helt undanta dem så att de räntorna alltid är avdragsgilla. Det andra är något man kallar rullningsregler. Men du inte får göra avdrag för räntor idag när jag har gjort stora investeringar. Så får jag göra det vid en senare tidpunkt, dock max 6 år framåt i tiden. Om jag då har större inkomster så jag kan använda. Många länder har då istället valt, de har inte den här tidsbegränsningen. Och de har också generösa sådana här rullningsregler. Så det är två viktiga parametrar i det här sammanhanget. Så att det finns konkurrensbrister genom att man inte har utnyttjat det här. Sist då, avvecklingskostnader. När man avvecklar då har man inga inkomster. De har ju haft tidigare. Och då är det ju fördelaktigt om man kan spara de här vinsterna och beskattas eller egentligen kvitta mot de framtida avvecklingskostnaderna. Och då finns det för kärnkraftsindustrin särskilda regler. Och även egentligen för vindkraftsföretagen som kan använda sig av redovisningsreglerna och tillämpa det här. Det vill säga man skjuter på vinstbeskattningen och kan kvitta den mot förlusterna i samband med avvecklingen. Annars så är ju resten av företagen hänvisade till det här carry back-systemet med Paris Saints-fonder som då är tidsbegränsat. Och där kan man ju då fundera på om man ska ha tidsbegränsning eller inte. Men så ser det ut idag. Så trots allt, avvecklingsfasen kan man, det missgynnas man i varje fall inte i sektorn och inte företag över det heller. Om man då ska avslutningsvis utifrån detta, 4 punkter. Fastighetsskatten, absolut leder den till en överbeskattning. Inom ramen för det här har det inte varit möjligt att utreda närmare effekterna av ett borttagande, hur man ska göra det faktiskt, den här avvecklingen, hur det ska finansieras och så vidare. Men om ett sätt att gynna den här omställningen, det är att egentligen att avveckla fastighetsskatten för branschen. Vilket jag tycker att man bör utreda. Avskrivningsreglerna, de är konkurrenskraftiga. De skapar en skattekredit och det är positivt, men de behöver förenklas utifrån det jag nämnde innan med att man ska ha överensstämmelse mellan redovisning och beskattning. Försvåra och förhindra användningen fullt ut. Sedan det här med infrastrukturprojekt. Det finns väl anledning att tro att branschen kommer att bli högre belånad. Att ränteutgifterna kommer att öka till följd av det, kanske också en räntehöjning.
priserna och vilken möjlighet man har att höja dem. Det återstår ju att se. Vi kan väl också konstatera att i distributionsledet så finns det ju då prisbegränsningar, regleringen, hur den ska tas ut. Och sist, utifrån det här också när det gäller ränteavdragsreglerna, sista möjliga man ska titta på eller förändra, det är ju då de här rullningsreglerna så att man ska bli mer generösa genom att kunna skjuta på ränteavdraget framåt. Och det skulle också gynna en sån här omställning och finansieringsmöjlighet med lånat kapital. Jag tackar Mikael för detta så länge. Tusen tack Peter för din presentation. Jag tänkte börja med att fråga, du nämner här att inledningsvis att uttaget av inkomst och fastighetsskatt som andel av resultatet är högre i energisektorn jämfört med totala näringslivet. Samtidigt så vet vi att det är samma skatteregler som gäller för energisektorn som hela ekonomin. Hur stort liksom, är ett problem att skatteuttaget är större i energisektorn som du ser det och hur pass stort problem uppskattar det till? Så problemet är ju om man konkurrerar om kapital som det kommer att göra här, då tittar man ju på möjligheten att få en avkastning efter skatt. Och ju högre skatt, desto högre krav på avkastning före skatt. Det vill säga det företagsekonomiska avkastningsmåttet ökar ju då i förhållande till andra branscher. Så det är konkurrens om kapital genom detta. Och sätter vi siffror på det så var det ju då 4 procentenhet och det motsvarar i kronor räknat så motsvarar det ungefär 4 miljarder senaste året i extra beskattning. Ungefär per år. Du föreslår ju att man ska använda möjligheten att införa ett undantag för beskattningen. Jag tänkte bara höra hur du ser på det här att det skulle kunna riskera andra typer av problem med beskattningen. Du nämnde det här med lika principer mellan eget och lånat kapital och möjliga gränsdragningsproblem och så. Finns det några tankar kring det om man inför ett undantag? Naturligtvis, om man börjar i företagsekonomin så är det väl ganska klart att då har man eget kapitalfinansiering och då finansierar man och avkastning är utdelning, ingen kostnad, medan skattemässigt då har vi då delvis annorlunda synsätt att man ska ha neutralitet mellan eget och lånat kapital och det finns naturligtvis undersökningar som visar det positiva i detta. Och teoretiskt vill jag nog också påstå att det kanske är positivt att ha neutralitet, men så ser ju inte alltid verkligheten ut. Det finns inte lika mycket eget kapital som lånat kapital. Och då måste man ju titta på hur kommer den här branschen att finansieras i framtiden. Är det mer lånat kapital, då innebär det att det blir svårare att få kapital. Och då riskerar man att fördröja en eventuell omställning och nyinvestering. En av dina rekommendationer är ju att man ska fundera på att utnyttja det här undantaget i EU-direktivet då, för att undanta infrastrukturinvesteringarna för regler av ränteavdragsbegränsning. Hur viktigt är ett sådant undantag och varför tror du att det inte finns ett sådant på plats idag? Varför har inte Sverige valt att utnyttja det tror du? När de här reglerna kom så var det ganska ont om tid. Så det, i förarbetena så säger man ju faktiskt rakt ut att det var för tidigt, det fanns inte utrymme att gå vidare med just den delen. Men man har ju också aviserat att man senast inom 2 år, det vill säga senast nästa år, ska börja med en översyn. Och då är det ju lämpligt att det här ligger högt upp på agendan. För framförallt infrastrukturen, men även kanske till och med större produktionsanläggningar skulle kunna rymmas i det här undantaget. Och till sist har man tänkt att, för jag tolkar det som att du vill kanalisera mer investeringar och kapital till energibranschen. Men givet det då, du var inne på det här med sammansättningen av investeringar inom energisektorn. Hur ser du att det helt enkelt är olika långa livslängder på vindkraft kontra vattenkraft, kärnkraft, elnät? Vilka typer av investeringar och reinvesteringar i elproduktion gynnas som du ser av dagens skatteregler? Alltså tar vi avskrivningsreglerna så var det jag sa att ju längre livslängd desto längre skattefri kredit. Så det är vatten som har längre livslängd än till exempel
vindkraftverk. Så ur den aspekten så skattekrediten blir mer gynnsam i den sektorn. Det är den andra. Sen, den andra är ju då möjliga avkastningen om investering i relation till avkastningen, om den är bättre eller sämre, då kanske det påverkar ränteavdragsmöjligheten. Så att ju bättre avkastning man har ur energisynvinkel per satsad krona, desto gynnsammare eller mindre riskerar man att drabbas av avdragsbegränsningen för ränta. Tusen tack för det för nu, Peter. Du kommer tillbaka till samtalet här lite senare. Ja, tack. Skulle jag vilja ge ordet till Stefan Olsson som är professor i finansrätt vid Handelshögskolan vid Karlstad universitet. Varsågod, Stefan. Tack. Och tack för att jag blev inbjuden att delta i det här samtalet. Och min roll är då att jag har ju inte funderat alls så mycket och så djupt som Peter har på en del av de här frågeställningarna. Så att jag har ju egentligen några spontana funderingar över det här väldigt genomarbetade materialet som Peter har presenterat och som kanske mer lite mer frågeställningar än svar här, så att säga. Och om vi tittar på det som jag upplever lite grann som kärnan i presentationen, i alla fall om man läser skrivna, så är det ju avskrivningsreglerna, och där slutsatsen också är att de här egentligen fungerar bra i Peter och också är konkurrenskraftiga. Och sen kan man väl också hålla med om att det kanske är dags för lite förenklingar av regelverket här då. Men det är väl svårt att se att det skulle vara sannolikt att vi skulle kunna få några särskilda avskrivningsregler just för till exempel energibranschen. För det var ju lite grann en av poängerna med då 1990-1991 års skattereform då. Går vi tillbaka då före det så fanns det ju mer branschspecifika regler, bland annat då särskilda avskrivningsregler på skepp som behandlades då i ett klassiskt rättsfall i början av 70-talet då. Och det ligger ju lite grann i sakens natur när vi var inne på just de här särskilda reglerna om kärnbränsle som finns i inkomstskattelagen, så är ju det en kvarleva från 1979 då, som kanske inte hade varit riktigt lika enkel att, så att säga, motivera om man skulle införa den idag då. Så att tittar vi på den avskrivningarna där, så instämmer helt och hållet i att det överlag ser bra ut där. Fastighetsskatten är ju så att säga en annan sak. Det har gått upp och ner under tidens lopp här, särskilt då när det gäller då kraftverk då, vattenkraftverk där, och kan det bli lägre, och den kan ju möjligen avskaffas helt och hållet här då. Och där finns det ju en historik som också framskymtar i rapporten, att det har funnits en uppfattning från lagstiftaren att det finns alltså övervinster i vattenkraftverk, och man har till och med talat om lägesräntor och gick tillbaka till David Ricardo för att motivera att det var på det här sättet här då. Jag tänkte bara kommentera detta, för det står väl i rapporten att man så här lever på i princip eviga tillstånd när det gäller vattenkraftverk. Men det har vi ju sett på senare år att det är inte helt självklart, att det har gjort ganska mycket konflikter då kring mindre och äldre vattenkraftverk då, som då möjligen anses strida då mot EU-rättsliga miljöregler, och där vi har haft inflammerade uppmärksammade konflikter i olika delar av landet här då. Och det är kanske inte riktigt de kraftverken vi pratar om idag, så att säga, men att det här kan ju så att säga sprida sig till andra sektorer också då. Sen gäller undantag från ränteavdragsreglerna, så har jag själv inte funderat väldigt mycket på detta. Och den spontana reflektionen är ju då, kan detta teoretiskt sett vara någonting som skulle strida mot de EU-rättsliga statsstödsreglerna? Där känner vi till från energibeskattningen att vi har haft då exempel på så att säga skattelättnader för energiintensiv industri då, som varit förenliga med
energiskattedirektivet, men som sen då ändå trots detta skulle kunna vara fråga om ett otillåtet statsstöd. Och där antar jag då att man får väl skilja mellan distribution, men kommer man in på produktion då så är det kanske större risk att man kommer i konflikt med de regelverken då. Och ska jag avsluta med någonting, så var det ju någonting som inte togs upp i den muntliga presentationen, men som då fanns med i texten. Att leasing nästan aldrig används då i energisektorn här, därför att det skulle bli ganska så negativa konsekvenser skattemässigt. Men det finns ju ett gammalt rättsfall som man möjligen kan göra en jämförelse med, som gällde då leasing av en täckdikningsanläggning, som ju har kanske åtminstone någon typ av likhet med exempelvis vindkraftverk eller liknande då. Där regeringsrätten då fann att det här i själva verket skattemässigt skulle behandlas som att det var ett avbetalningsköp, och där det så var fråga om, det var inte fråga om leasingavgifter utan då delvis amorteringar och delvis räntekostnader. Jag tänkte om en tillämpning av de principerna som följer det här fallet möjligen skulle göra det mer attraktivt med leasing då i energibranschen. Ja, tack, jag tror jag nöjer mig med detta. Tusen tack, Stefan. Jag tänkte fånga upp det här första du sa om avskrivningsreglerna ifall de behöver förenklas. Peter är inne på det. Du var också inne på det. Vad kan du utveckla lite kort? Ja, det är ju framförallt att det finns en koppling till redovisningen, och det är ju som Peter skriver i rapporten att det är väl lite grann av historiska skäl att man har sett detta som en kontrollmöjlighet egentligen då. Och sen så har vi någonting som vi kallar för restvärdesmetoden, som så att säga egentligen då verkar vara ett avsedd ursprungligen då för mindre företag som egentligen inte har riktigt samma kvalitet i redovisningen då. Men som Peter redan var inne på då, så har vi ju en del rättsfall där stora företag då av olika skäl har hamnat i en sån situation, så att de alltså då inte längre uppfyller det kravet på att det finns ett samband mellan redovisning och beskattning, och då får man lämna det här systemet och gå över till det systemet som egentligen då från början var tänkt för rena småföretag då. Du var inne på det här med statsstöd också, otillåtet statsstöd. Så hur pass stora är de riskerna om man pratar direktbeskattning? Det kan jag inte riktigt uttala mig, för att jag har ju inte så att säga djupdykt i detta, något vi djupare i min forskargärning om man säger så, utan det är bara en sån tanke som slår en, eftersom det här har varit så en sån tydlig diskussion i övrigt om en jämförelse framförallt med energibeskattningen då, så att säga, att det ligger ju i någon mening nära här, eftersom vi nu pratar om, produktionsenheter här, så är ju det exempelvis avsett för den svenska exportindustrin. Då ligger vi ju i alla fall resonemangen i någon mening i närheten här i alla fall då. Jag tänker att skattelagstiftningen har ju på något sätt harmoniseras inom energisektorn i Europa, inom EU på senare tider. Vad skulle du säga, gynnas man som utländsk investerare att investera i svensk energisektor till följd av utformningen av vårt skattesystem? Ja, om vi pratar om energiskatten specifikt, så undrar jag om det kan vara en sån väldigt stor det är en sån väldigt stor faktor, för att harmoniseringen av energiskatten gäller ju huvudsakligen bränslen och framförallt förflyttning av bränslen över landsgränserna, och den delen som gäller energiskatt eller elskatt är en mycket mindre del av detta, så att jag undrar ju om det verkligen kan upplevas som en särskilt viktig faktor egentligen. Och till sist det här med fastighetsskatten som du också berörde. Det sker, man kan ju välja att betala in till den här vattenfonden, men det är vad jag förstår en frivillig inbetalning. Hur ser du på det? Finns det, är det att betrakta mer som en goodwill eller är det? Ja, jag är ärligt talat inte heller riktigt djupdykt i detta, men att det är väl intrycket snarare att det är på det sättet som du beskriver. Tusen tack, Stefan, för nu. Du kommer också tillbaka här om en liten stund. Skulle jag vilja ge ordet till Anders Tegelberg som är skattechef vid Vattenfall för en kommentar.
Varsågod, Anders. Ja, tack. Vattenfall har som sagt varit delaktig i detta projekt och vi är med i SNS referensgrupp då, Skatter i en globaliserad värld. Och vi välkomnar Peters rapport och vi har lämnat synpunkter löpande. Det var tänkt att vår finansdirektör Anna Borg skulle delta idag, men hon har fått tyvärr förhinder. Och när det gäller Vattenfall så, Mikael, du presenterade kort vår verksamhet med 20 000 anställda. Att nämna sig är att vi är verksamma också i 9 länder. Så vi verkar ju på en internationell arena och där våra investeringar styrs utifrån olika parametrar. När det gäller skattefrågor så bedriver de inom Svensk Näringsliv, Storföretagsgruppen och även Energiföretagen i Sverige. Vi har en fastställd skattepolicy som är publik, som har 2 delar. Den första delen är att det är regelefterlevnad, att Vattenfall självklart ska följa gällande skattelagstiftning i alla länder där vi är verksamma. Den andra delen är att vi ska ha en effektiv skattehantering, vilket innebär då att vi ska effektivisera skatten och använda olika skatteplaneringsinitiativ eller instrument, verktyg som finns i lagstiftningen och dess intention. Så i stort så har vi materiella investeringar, hela energibranschen står i en stor omställning och Vattenfall har ju en strategi att vi ska verka för ett fossilfritt liv inom en generation och vi satsar då mycket på förnybar investeringar i vind och sol. För 2020 till 2021 så har vi investeringar som uppgår till 58 miljarder och där är 35 miljarder tillväxt, ny investeringar i produktionsverksamhet, framförallt i vind. Övriga 23 miljarder är då reinvesteringar i befintlig produktionsvolym, inklusive 9 miljarder i vår nätverksamhet. När det gäller investeringar generellt så ingår ju skatt som en parameter när vi gör våra investeringskalkyler. Men det är ju dock i grunden att vi ska uppnå ägarens avkastningskrav på våra investeringar. Och i de antaganden och översynen av vad kan vi utveckla vindverksamhet så beror ju det på vilka möjligheter som finns i respektive land, vilka typer av stöd och subventioner för vindkraftsanläggningar. Och även tillstånd och andra förfaranden. Så det är en gemensam bild som vi gör och där skatt ingår som en parameter. När det gäller skatt historiskt så har vi visat då att den här energiöverenskommelsen som nämndes har varit mycket positiv för energibranschen och för Vattenfall. Det nämndes här finansiering av miljöfonden. Det är en del av energiöverenskommelsen och den är inte frivillig utan det är ju vattenkraftsproducenterna ska ju då bidra till finansieringen av den här fonden upp till 10 miljarder då. Och det ser inte vi som en beskattning utan det är ju som en avgift, en kostnad för företaget. När det gäller de positiva sakerna så är det ju framförallt för kärnkraften där borttagandet av skatten på termisk effekt som uppgick till 3 miljarder årligen för Vattenfall slopades över en 2-årsperiod. Sen vattenkraftens fastighetsskatt gick ju ner från 2,8% ner till 0,5% som Peter nämnde över en 4-årsperiod och det innebär också ungefär 2,5 miljarder i lägre fastighetsskatt då. När det gäller fastighetsskatt och den diskussionen, ska den vara noll eller ska den vara... Vattenfall ser ju fastighetsskatten, det är en avdragsgill kostnad och vi ser fastighetsskatten som en del av vår rörliga produktionskostnad för de anläggningar som har fastigheter. När det gäller specifikt de olika... Vi tycker att det är bra att det är en internationell jämförelse. För det som är viktigt när det gäller skatteregler för investeringar det är ju framförallt 2 saker. Det är att det finns en långsiktighet i skattereglerna. Att de inte förändras på kort sikt. Och även att de är internationellt konkurrenskraftiga. Och det tycker jag att Peters rapport har visat att svenska regler är. Och går man in på några exempel som räntebegränsningsreglerna så innebär det för Vattenfalls del ett behov av en översyn av kapitalstruktur och som vi gör oavsett vad. Vi har sett att det har skett en större diskussion med delägare. Delägda produktionsbolag, där kan ju då de här frågorna, man har olika syn på hur
kapitalisering av bolaget ska se ut. Men nu med de nya reglerna så innebär det här att en uppstramning att vi måste ha en rimlig kapitalisering i alla bolag. Så det har ju varit en... Sen kan man ju då se att kanske de här rullningsreglerna om 6 år ska, om det ska vara ytterligare några år eller ingen tidsbegränsade, det kanske kan vara en sak när man ser över reglerna 2021 som kan ses över. I övrigt, den största delen som är väldigt positiv är ju avskrivningsreglerna. De skattemässiga avskrivningsreglerna är väldigt positiva för Vattenfall och branschen i och med att vi är investeringstunga och har mycket maskininventarier, så som Peter nämnde. Vattenfall hade en skattekredit eller obeskattade reserver i balansräkningen på 40 miljarder för ett antal år sedan. Nu har de minskat radikalt, men de bestod av två delar. Dels var det ju obeskattade reserver på överavskrivningar och dels var det ju avsättning till periodiseringsfond. Det som är positivt med överavskrivningarna är ju att de är räntefria till skillnad på periodiseringsfonden. Övriga delar som man kanske behöver betänka när det gäller utveckling av ny energi och investeringar. Vi har till exempel ett samverkansprojekt med LKAB och SSAB som heter Hybrid AB, fossilfri stålproduktion. Där vi då inte har koncernbidragsrätt, vi äger bara en tredjedel var. Vilket innebär att en fördel och en möjlighet skulle kunna vara de här infrastrukturprojektsundantagen som Peter nämner, att lånekostnader kan bortses ifrån i räntebegränsningsberäkningar vid delägda bolag, men samtidigt också att möjligheten till att erhålla koncernbidragsdispenser kan vara en väg att gå om de har samhällsviktig betydelse. Vi har ju det för våra kärnkraftverk. Sen nämndes en lägre fastighetsskatt. Den finns ju för vindkraftsanläggningar. Den är ju positiv, men den är ju också för större koncerner. Det finns ju ett tröskelvärde där, så att den slår inte igenom fullt ut. Så att, just möjligheten till koncernbidragshantering och resultatutjämning inom en koncern, det är väldigt positivt. Speciellt när det är uppstart av nya bolag och delägda bolag. Och där kanske finns behov av att titta lite på. För att många av de här stora investeringarna kommer kräva mycket kapital. Och det är väl sannolikt att det kommer ske i joint venture-sammanhang då. Tusen tack, Anders. Du kommer alldeles strax tillbaka. Jag skulle vilja ge ordet till Rickard Nordin som är klimat- och energipolitisk talesperson på Centerpartiet. Varsågod, Rickard. Tack så mycket och tack för ett väldigt intressant seminarium hittills, får jag säga. Jag hoppas att vi kan fortsätta i det stuket. Men man får väl också säga att det har ju hänt rätt mycket när det kommer till fastighetsskatten och energibeskattningen. Vi har ju nämnt energiöverenskommelsen 2016. Det var ju faktiskt så att om jag minns rätt, 2015 så hade man ett elpris som var lägre än vad fastighetsbeskattningen var. Så man hamnade så där på minus på att producera, vilket var lätt absurt tydligt. Men det löste vi ju i samband med energiöverenskommelsen. Och man får väl säga att jag delar kanske inte riktigt bilden här som Vattenfall lyfter och som jag också ser i rapporten, det här att den vattenkraftsfonden är jämförbar med den sänkning av fastighetsskatten som gjordes. Så det är ju 10 miljarder över 20 år som de största fastighetsägarna och eller vattenkraftsproducenterna ska betala in till den här fonden. Och den är ju inte per definition obligatorisk, även om det är något typ av handslag mellan politik och näringsliv. Men det är ju inte alls jämförbart med de 2-2,5 miljarder vi pratar om i fastighetsbeskattning som man sänkte. Så att det var ju väldigt positivt för just vattenkraftsbranschen att man gjorde sig av med stor del av fastighetsbeskattningen i det. Och då har vi också jämnat ut. Anledningen till att den är lägre för vindkraft till exempel är ju att man producerar inte lika många timmar som man gör på andra typer av produktionsanläggningar helt enkelt. Och jag ser ju det är väldigt positivt att höra de här förenklingar och förbättringar. Det är ju någonting som är ljuv musik för en centerpartist. Det är ju sånt som vi alltid jobbar med. Och att vi ska se över de här reglerna 2021 kommer ju också ganska lägligt i samband med att man försöker ha en större skattereform. För det här hänger ju ihop med ganska mycket annat. Däremot så är jag väl inte riktigt orolig för att den här fastighetsskatten hindrar så väldigt mycket investeringar. Därför att vi ser ju en rekordinvesteringar just nu i svensk elproduktion. Det är väl nästan jämförbart med när vi byggde ut kärnkraften där på 70- och 80-talet. Med så mycket som investeras framförallt då i vindkraften i norr.
och mycket nytt kapital som kommer in i pensionsfonder och annat som gör väldigt, väldigt stora investeringar. Markbygden uppe i Piteå pratas ju om att det är ett av Europas största infrastrukturprojekt just nu. Så att jag ser inte riktigt behovet av att sänka skatten för att gynna investeringar ytterligare. För att vi har extremt konkurrenskraftiga villkor i Sverige. Både, alltså det är ju dels så verkar det ju relativt jämförbart med andra länder, men framförallt har vi också ett stabil politik och vi har andra saker som minskar risken på ett väldigt välkommet sätt. Så att det, jag tror att det är ingenting man behöver oroa sig för och inte heller något jag hör när jag pratar med branschen. Då är det snarare de långa tillståndsprocesser och annat som oroar i högre grad. Det som däremot diskuteras väldigt tydligt politiskt, det är ju fastighetsskatten och om den ska tas in regionalt eller om den ska tas in till staten. Vi såg en helomvändning från Sverigedemokraterna för en månad sedan här, där man gick från att i mars har röstat emot en regionalisering till att vända och tycka att jo, men det här är en bra idé. Och det, vi som centerpartister har ju tyckt det här länge. Man har ju det här i Norge. Vänsterpartiet och Miljöpartiet är också på där. Så att man kan väl tänka sig att om man gör en stor skattereform så är det ju ett antal partier, bara två då i budgetsamarbetet, som är intresserade av att göra den här reformen. Och det har ju blivit lättare sen man sänkte fastighetsskatten så radikalt. För då blir det mindre budgetpost helt enkelt som man skulle bli av med. Och jag tror att det är rätt viktigt både principiellt, därför att den stora miljökostnaden, den uppstår ju lokalt. Det är, vattenkraften lägger ju lägger ganska mycket mark under vatten. Har du kärnkraftverk så stängslar du in ganska stora områden. Du har skyddszoner kring vindkraft och annat. Och du har, vissa tycker att det är inte så vackert och så vidare. Och då är det rimligt att en större del av värdet också hamnar lokalt. Det är en syn på naturresurser som ibland kan ses lite kolonialt nästan i Sverige, där värdena hamnar i Stockholm snarare än där de kanske har hemma i större grad. Och den diskussionen är ju extremt levande och lär definitivt bli stor om det nu blir, och det hoppas jag att det blir, en stor skatteöversyn som januariavtalet just säger. Så det tror jag är nog den stora reformen kring fastighetsbeskattning åtminstone som ligger på bordet. Jag tror däremot det här med överrullningar, och jag håller helt med Vattenfall också när man pratar om hur hybridprojekt och annat som är så otroligt långsiktiga, där du inte får några vinster på kort sikt eller kanske inte ens medellång sikt utan på väldigt lång sikt. Då har jag stor sympati för att överrullningar och annat skulle behövas i högre grad. Så att det tror jag är värt att verkligen titta på och se om det finns undantagsregler då som vi skulle kunna nyttja också. Så det var några tankar från mitt politiska håll i alla fall. Tusen tack, Rickard. Då tycker jag att vi släpper på alla tidigare talare. Vi har ungefär 20 minuter kvar på webbinariet. Jag skulle vilja uppmuntra alla er i publiken också att kontakta mig ifall ni har några frågor. Jag tänkte börja vända mig till Anders och Rickard som pratade sist här. Båda var inne på det här investeringsbehovet. Anders, delar du bilden som Peter målade upp att det behövs i storleksordningen 1000 miljarder de närmsta 25-30 åren? Är det den storleksordningen vi pratar om för investeringar i omställning energisystemet? Och i sådana fall, hur kopplar det till de här avkastningskraven som du pratar om, att de är en viktiga restriktion egentligen för investeringar och det här parametern som skatt innebär? Ja, tack. Bara en kommentar till Rickards inlägg. Att jag kanske missuppfattades. Det var så att jag sa att energiöverenskommelsen var väldigt positiv för Vattenfall och energibranschen i och med sänkningen av skatt på termisk effekt, och fastighetsskatten var ju 5,5 miljarder per år och finansieringen av miljöfonden var mindre så att säga. Så att det är lite förtydligande. Men i övrigt, jag är 1 100 miljarder i investeringar. Jag har ingen uppfattning om den siffran är rimlig eller inte, utan ja, det är såklart att stora investeringar behövs i både i distribution för att komma till en högre kapacitet, och det finns ju vissa flaskhalsar som behöver för ett överföring av ström från norr till söder och annat, och investering i fortsatt ny vindkraft och andra tekniska lösningar, elektrifiering av vägar och annat. Så att, och ja, Vattenfall som startar ett bolag med staten som ägare kommer ju verka på den marknaden, och
vi kommer ju följa de avkastningskrav som ägarna ställer, och de är ju per definition avkastning på sysselsatt kapital. Jag tänker, Anders, där, är det marknaden, är det företagen som ska göra de här investeringarna, eller är det liksom behövs det statliga medel för att bygga? Jag tror att det som Rickard är inne på, att det är ju tillståndsdel och annat att liksom möjliggöra för de investeringarna. Det som nämndes är ju att det sker ju stora investeringar i vind i Sverige, och mycket internationella aktörer kommer in med mycket kapital. Så att vi har ju en attraktiv investeringsklimat, och sen tror jag att det är där man får börja. Skattereglerna får ju följa den eventuella skattereformen och annat. Och det är viktigt att vi har en bolagsskatt, tror jag, som är uthållig, låg och konkurrenskraftig, för den tror jag kan styra ganska mycket. Kanske mer än fastighetsskatten specifikt. Vad säger du, Rickard? Finns det inget behov av mer investeringar i energisektorn? Eller? Jo, men det, alltså jag tror att elproduktion, där ser vi nog att där händer det väldigt, väldigt mycket. Däremot finns det ju ganska mycket andra stora behov. Alltså vi pratar flexibilitetstjänster till exempel. Vad gör vi när det inte blåser, om vi inte kan få ner mer vattenkraft? Kommer vi få ut effekten där ännu högre? Hur hanterar vi de flaskhalsar som finns i näten och annat? Jag tror på nätsidan ser vi att där finns ju också väldigt stora behov. Jag såg att vi fick en fråga också, att behövs det behov av ändringar kring elnäten? Och där ser ju åtminstone vi Centerpartiet ett extremt stort behov att se över hela den elnätsregleringen. Den lirar ju inte med dagens teknikutveckling. Där du får inte äga batterilager, och skulle du nyttja det systemet får du både betala skatt på när du laddar i det och när du laddar ur det, vilket blir väldigt konstigt. Så att där finns det jättemycket att se över på hela nätsidan, och det skulle verkligen behövas, för att det är en snårskog. Och där har vi också problem i att vi har några riktigt stora spelare som har helt andra förutsättningar än en hel del små spelare. Och där kanske man ska göra som i Tyskland och Spanien, att man diversifierar så att man får lite olika regelverk med olika möjligheter, kanske också till avkastning, men samtidigt också olika skyldigheter i hur mycket rapportkrav och annat du behöver lägga in. Så att jag tror inte det är omöjligt att det är de här antalet 1000 eller 1100 miljarder som kommer behövas framöver. Men det är ju också någonting som är kontinuerligt. Det handlar ju inte bara om, det är ju reinvesteringar, det är annat kapital. Och jag upplever inte att stora problemet är kapital, utan det är mer att tillståndet tar lång tid att få fram de här sakerna. Det är svårt att veta hur processerna kommer gå. Det är mycket osäkerhet kring vattenkraften just nu generellt med miljöprövningar. Det är snarare där problemet ligger än just tillgång till konkurrenskraftigt kapital. För det verkar inte vara ett stort problem, åtminstone när jag pratar med branschen. Vi har en fråga här till dig, Rickard, från Hans Forsman. Investeringarna i kraftnät har inte sett samma utbyggnad som till exempel vindkraft. Ser du något att man behöver göra något speciellt skattemässigt åtgärd för att stimulera transmission och distribution? Ja, det var det jag försökte svara lite på. Jag tror att det är nätregleringen man ska in i mycket tydligare. I Norge till exempel så har man, där får man ta ut en extra avkastning om du har forskning och utveckling. Det kan du inte i Sverige. Jag upplever att vi ligger efter. Där det fokuset i dagens reglering är på investering, och då får du avkastning på din investering att vi gräver ner kabel. Inte så mycket att nyttja själva nätet smartare, vilket jag tror att vi behöver göra i betydligt högre grad. Så där har vi en del utmaningar. Vi håller på, jag vet att vi försöker trycka på regeringen för att se över en hel del av det där. Så att jag hoppas att vi kan komma framåt den här mandatperioden med någon större del på det. Hur ser du, Rickard, på Peters förslag om att förenkla avskrivningsreglerna för att göra undantag för avdragsbegränsningar för ränteutgifter för stora infrastrukturprojekt som inte har utnyttjats då av Sverige? Ja, men spontant tycker jag att det låter klokt, just med tanke på hybridprojekt och annat, och några av de här riktigt stora långsiktiga investeringarna där inte vinsterna kommer förrän kanske om 10, 15, 20 år. Så är det nog verkligen värt att titta över det när man gör den här översynen 2021. Det tycker jag låter som en klok idé. Peter var inne på att det var ont om tid när lagstiftningen skulle tas fram enligt förarbetena. Ligger det någonting i det? Det kan jag nog inte svara på. För jag menar, vi har ju inte suttit på regeringskansliet sedan 2014 eller 2018. Eller till och med 2014.
det går snabbt. Så att jag har nog inte insyn riktigt i om det gick fort eller långsamt och vad som missades och inte. Ska du väl släppa in Peter och Stefan här? Har ni några reflektioner kring det som Anders och Rickard har sagt? Peter? Två saker. Det som Rickard pratade om ska vi kalla regional eller lokal fastighetsskatt. Och det är väl ädelt i sig, och om man nu kan knyta det till påverka på miljö och så vidare. Men då går man ifrån syftet med fastighetsskatten att bara finansiera samhället, och då närmar man sig en miljöskatt. Och då är det en annan typ av skatt, absolut. Men det tycker jag är en viktig bit, att då överger man ju den delen. Den andra som gäller då infrastrukturen, alltså elöverföring, det är ju prisreglerat i dagsläget, och stora investeringar påverkar ju då möjligheten att höja priset, och det är också en viktig bit, tror jag, just den regleringen. För när du gör de här investeringarna, eller fel investeringar i forskning och utveckling, så får du inte tillgodoräkna dig det när du ska ta ut ett pris. Så det är ju, prisreglering är ju alltid trögrörligt och svårt, och här är det nog ganska typiskt negativt. Så det är en viktig bit. Hur ser du på det, Rickard? Nu kommer vi ifrån skatten lite grann, men just där, om vi har stora investeringsbehov, vi har avkastningskrav och sen får man inte höja priset för att det är prisregleringar. Vad tankar? Ja, alltså det är ju en monopolmarknad. Det betyder att vi behöver ha någon typ av prisreglering. Det har vi också sett lite historiskt här, att det har varit, man har tagit ut precis vad man kan, helt enkelt. Och det är ju därför man också stramat åt de reglerna väldigt tydligt. Det är ju framförallt den så kallade vacken då, hur mycket ränta du får på ditt investerade kapital där, som har varit den stora diskussionen. Men som jag sa innan, jag tror att du behöver en tydligare forsknings- och utvecklingsdel till exempel, som skulle vara relevant. Och sen tror jag också att det kanske allra viktigaste med det där är att de konflikterna som har varit mellan nätbranschen och Energimarknadsinspektionen, de behöver man komma över och gräva ner den här stridsyxan, så att man tillsammans kan hitta lösningar framåt, för det är helt avgörande. Jag tror att nätsidan är egentligen mycket viktigare än produktionssidan framöver. Det är där det kommer vara större utmaningar, där är större problem, och vi har ju problem redan då med kapacitet på Gotland och en del i storstäder och annat, så att det, jag tror att där är det svårare att hitta de enkla lösningarna. Det är inte bara skattereglerna, som sagt, som vi var inne på. Men jag tror att man behöver se över det där rejält för att komma framåt. Vad menar du med se över det? Ja, men jag tycker att vi borde ha en utredning som dels en som tittar på hela ellagen, för tekniken har sprungit ifrån det så otroligt mycket. Och så en som tittar på hela elnätsregleringen. Och i den utredningen skulle du också behöva ha med branschen och Energimarknadsinspektionen, att man tillsammans sätter sig ner. Och, alltså, nu vet jag att det inte funkar så. Man skulle nästan vilja låsa in dem i ett rum och så får de komma ut när det kommer vit rök. För att det är ungefär det som skulle behövas. Så att jag tror att det skulle behövas en rejäl översyn. Det är inte så sexigt politiskt. Det är ett av problemen. Det tar lång tid. Det kommer kosta en del. För det är en svår utredning att genomföra. Och payoffen politiskt är extremt låg. För att det är ingen som förstår regleringen idag. Framförallt inte väljarna. Men det är ett behov som finns. Ska man lösa de problemen så kanske man behöver gå ifrån lite där som är mest attraktivt att göra rent politiskt. För det här är samhällsviktigt. Vad säger du, Anders, om det Peter och Rickard lyfter om de här prisregleringarna? Finns det skäl att tro att det blir underinvesteringar i elnät och kapacitetsbrister till följd av avkastningskrav och prisregleringar? Nej, jag tror att som framförs så behövs det fortsatt en diskussion mellan aktörerna inom nätverksamheten och myndigheter för att se över hur regelverk och eventuell lagstiftning behöver ses över då, för att inte stoppa några nödvändiga investeringar. Så jag tror att vi hade en insändare här för någon vecka sedan där vi anförde vissa behov av en dylik översyn då. Som nämndes, till exempel överföring mellan fastlandet och Gotland. Mm. Vi har ytterligare en publikfråga här. Det är från Claes Eklund som undrar över relationen till klimat- och miljömål. Bland annat Konjunkturinstitutet och Klimatpolitiska rådet har kritiserat att energimålen inte hänger ihop med klimatmålen.
Borde det påverka skattepolitiken? Vad säger Rickard? Alltså jag vet inte om det man då, för i energiöverenskommelsen står det ju också samma klimatmål som sen i klimatöverenskommelsen. Vi förhandlar det här parallellt. Jag var någon sorts brygga däremellan. Jag vet inte om det är 2040-målet då, energiöverenskommelsen, det här med att vi ska ha 100% förnybart och att man samtidigt inte ska stänga kärnkraftverk. Om det är det som syftas på. Jag upplever inte det som ett jätteproblem, och jag har inte hört, branschen brukar också säga att det hindrar inte från några investeringar. Så jag ser inte att det är ett jättestort problem. Så jag tror inte att det finns ett jättestort behov heller att se över skattereglerna ur det perspektivet. Sen finns det andra skatteregler på energiområdet som man skulle behöva se över, med på solsidan till exempel, och med som sagt energilager. Men då börjar vi spåra lite från den här diskussionen. Ytterligare en publikfråga här från Anders Ydstedt som säger så här: elmarknaden återmonopoliseras nu när nätbolag ges möjlighet att köpa el från egen lokal produktion som en åtgärd för att stärka leveransförmåga lokalt. Föranleder detta ökade monopolinslag några skatteförändringar? Nej, det tror jag inte att det kommer ge några åtgärder på skattesidan. Sen är det ju ett problem. Alltså jag är inte så förtjust i den lösningen som regeringen kanske gjorde, och där man, som sagt, då, det är ju Eon framförallt i Skåne som så här, köper, nätbolaget på Eon köper produktion från produktionsbolaget Eon. De är ju separerade även om de finns i samma koncern. Jag hade snarare velat se att man har mycket större tryck på balansansvaret. Vi har ju ett sånt i Sverige att du får inte sälja mer el än du kan köpa, men det sker ju på någon sorts systemnivå. Och inte mer direkt. Det hade varit en elegantare lösning, tycker jag, på det hela. Jag har en annan fråga här. Jag tar den till dig också, Rickard. Du hade ju en nyckelroll i energiöverenskommelsen när den förhandlades fram. Och mot bakgrund av den, saknar du något? Vad skulle du se framför dig i energibeskattningen framåt? Du nämnde det här med att regionalisera vissa typer av beskattningsrätt. Är det några andra stora saker du ser framför dig? Ja, men alltså det som kanske jag tycker är tydligast just nu är ju på solsidan, när du har en begränsning i hur mycket solpaneler du får sätta upp på tak innan du börjar bli beskattad, även om du använder alltihop själv. Det gör ju att, så jämfört med energieffektivisering, så blir du, ja, men det blir snett beskattning helt enkelt. Så att det spelar roll vad du gör, även om det är samma sak, eller de ser likadant ut på systemnivå. Om du tittar utanför mätaren, får samma effekter, så får du olika beskattning. Det tycker jag i grunden är ganska orimligt. Och sen finns det, så här, det finns lite med energilager. Det som väl också är på gång, som man kan säga, är ju, som också handlar om beskattning, men snarare om beskattningen i tidigare led, är ju att man kommer skrota de här stöden som finns i solceller, energilager och laddpunkter, istället gör det som ett avdrag i form likadant som ROT och RUT. Det är ju på gång i samband med januariavtalet också. Men sen är det väl egentligen elnätsregleringen där också som jag tror är den stora pucken att göra. Jag tänkte, du skriver ju en debattartikel idag i Alltinget där du lyfter det här med att det behövs ett helhetsgrepp kring energibeskattning. Att det kan vara en viktig del i den stora skattereformen som man diskuterar nu inom ramen för den sakpolitiska överenskommelsen. Men om vi tillåter oss att lämna de här direkta skatterna som Peter har skissat på i rapporten idag och prata med de här indirekta skatterna, punktskatterna på energi som du nämner i den artikeln. De syftar väl egentligen inte till att rätta till ett miljö eller klimat, en klimatskada, utan är en viktig intäktskälla för staten. Är det självklart att vi ska ha en punktskatt på just energi i framtiden som du ser det? Om vi nu väljer att elektrifiera en större del av samhället och dessutom producera den elen med förnybar el, eller? Alltså man kan väl säga att det finns väl två syften, och det ena syftet är ju fiskalt, precis som du nämner. Det andra är ju ändå någon typ av energieffektivisering, för vi har ju inte obegränsade resurser än så länge, åtminstone. Och då är det klokt att ha någon typ av kostnad på det. Däremot så borde man ju styra den skatten mycket smartare. Idag så ligger den ju som en platt skatt. Det är samma öresiffra, runt 45 öre, oavsett så att säga när. Men på samma sätt som en tågbiljett blir dyrare när alla vill åka över påsk, så borde också elen vara dyrare när fler vill använda den.
händer generellt sett när folk slår på sina vattenkokare och spisar när de kommer hem och kaffekokaren på morgonen. Då skulle, om du skulle ha det som en procentsats istället, så skulle du få ett system som funkar mycket bättre. Det speglar när du har stor efterfrågan. Och det kommer också göra att du får affärsmodeller som funkar mycket tydligare. Som gör att du kan jobba med den där flexibiliteten då. Så att din värmepump behöver kanske inte gå precis exakt samtidigt som din spis är igång. Eller varmvattenberedningen kanske inte behöver kicka igång när du har duschat. Utan kanske snarare kan värma upp lite mer på natten istället. Där tror jag att det finns ganska mycket. Och det har också Energimarknadsinspektionen och Energimyndigheten lyft fram som viktiga åtgärder. Sen får man säga, rent, om vi tänker lite längre och tänker lite fritt och på lång sikt, så klart att nej, alltså vi har ju snart 2 grader för mycket energi på den här planeten. Och kan vi lösa det så att det inte är det som är en begränsning, så finns det väl egentligen inget behov av en punktskatt på energi annat än då rent fiskalt. Då kan vi hitta andra sätt att lösa det på, så absolut, jag som liberal är ju inte ett fan av höga skatter per se. Däremot tror jag inte att en sänkning ligger i korten hos något polisparti egentligen i dagsläget. Det du skissar på låter, tycker jag, som en moms. Ja, så det blir ju som en procentsats exakt, precis som momsen. Stefan, har du några tankar, reflektioner? Ja, det finns naturligtvis ganska mycket att fundera på, men för att lägga till någonting här, så när det gäller då energiskatter och dess syften, så är det ju helt klart att det finns en fiskal del och det finns också just det här lite mer försörjningsdelen i det hela. Men tittar vi mer på de skatterna som är riktigt komplicerade då, nämligen skatterna på bränslen, där har vi ju koldioxid och svavelskatter. Alltså det där är ju tanken att det ska vara sådana här miljöinslag i detta, och det är ju därför vi har den här omdiskuterade uppräkningen av skattesatserna då inför varje nytt kalenderår då. Och det är väl klart att i den bästa av världen, när vi inte använder de bränslena längre, så behöver vi kanske inte ha eller använder bränslena i mycket mindre utsträckning, kanske inte behöver ha så komplicerade skatter. Men som det ser ut nu är det i alla fall rättsligt sett den delen som är den så att säga krångliga delen, där man hänvisar då till EU-rättens tulltaxenummer för att definiera olika bränsleslag, medan då elbeskattningen som beskrivs här är förhållandevis enkel del av systemet. Tusen tack. Det får bli slutordet för idag. Då skulle jag vilja rikta ett stort och varmt tack till alla er för ett väldigt trevligt samtal. Tusen tack till Peter, Stefan, Anders och Rickard för bra diskussion. Och även till er i publiken. Innan vi slutar skulle jag bara vilja passa på att nämna att SNS inom ramen för vårt stora skatteprojekt återkommer i höst och släpper 2 stycken breda rapporter. Den ena rapporten kommer att belysa energi- och miljöbeskattningen, och den andra kommer att belysa bostadsbeskattningen. Så ni får hålla utkik efter de 2 rapporterna. Jag vill också nämna att SNS samhällsprogram som genomförs under hösten och tar emot anmälningar ifall ni är intresserade. Det är en utbildning som vänder sig till chefer och specialister i företag och offentlig förvaltning, som behöver förstå hur Sverige och EU styrs och hur beslut fattas i politik och förvaltning. Programmet är uppdelat i 3 etapper över 11 dagar och pågår under september till och med november. Och den sista etappen är i Bryssel. Föredrag, studiebesök varvas med informella samtal med ministrar, EU-parlamentariker, kommunpolitiker, ämbetsmän, fackliga ledare, tongivande journalister, forskare och företagsledare. Det är ett nätverk av både kurskamrater och talare som blir en viktig del för diskussion för deltagarna i samhällsprogrammet. Mer information och kontaktuppgifter finns på vår hemsida, så hör av dig om du är intresserad eller har frågor om det. Då hoppas jag att ni alla får en riktigt fin dag och att vi ses snart på SNS. Hej!